Hallå och hjärtligt välkomna. Ska ni vara till Swedish Ghost Lovers? Long time no see. Hörrni, episoden ni just nu ska få se, den är enligt mig en av de obehagliga grejerna vi har filmat. Men den är 2 år gammal. Why? För att för 2 år sedan när den här filmades, det är en uppföljare till Den hemsökta villan, så har ni inte sett den så gå och gör det. Vi får tillbaka till huset med lite mer utrustning för att se om vi kunde få någonting på film. Och det fick vi. Big time. Men när jag kom hem igen, jag bodde i Stockholm då, och ska titta på alla filerna, så är allt ljud sabbat. Det är liksom kss, överallt. Och vi har en ny mikrofon då, så jag tänkte direkt att det var den som strulade. Men det gick höra ljudet i kameran, så jag är fortfarande konfunderad om varför det var paj. Så 2 år senare, det säger nu, så har jag nyligen liksom kollat på vad jag har på lager och sånt där, för vi vill ladda upp någonting till er. Och då ser jag den här mappen, får lite ångest och bara fan att vi aldrig kommer kunna ladda upp den här för att ljudet är paj. Men ljudet har mirakulöst återvänt. Fråga mig inte hur, fråga mig inte varför. Jag har vittnen på att det har varit helt broken och nu funkar det. Så jag har kastat ihop en episod av det här, och det här är en av de coola serierna vi har varit med om. Så hoppas ni är taggade. Vi kastar oss rakt in med först intro, of course. Välkomna, idag är vi tillbaka hemma hos Thomas och Anna. Och de ringde oss och skrek, de var så rädda. Vi började hit och klänsa huset igen, helt enkelt. Men den här gången har vi med oss den här, som vi ska prova uppe i på övervåningen, helt enkelt. Vi har haft den här på olika ställen faktiskt. Den har inte pipit alls. Ska jag smyga upp själv första gången? Ja, för fan, smyg. Om jag ska se någonting så är det nog själv. Det är fan i mitt Lego. Ja, jag... Det här är jättejobbigt. Det är släkt, va? Ja. Fy fan. Nu är på med night vision. Fy fan. Vad fan är det där? What the fuck? Det är katten. Fan vad jobbigt. Jag lämnar den där. Det vi då har med oss är en apparat som känner av elektromagnetisk energi. Det vill säga den energi som spöken enligt teorin ska bestå av. Och i detta hus har det hänt en hel del grejer. Lådor som dragits ut, låsa dörrar som öppnas av sig själv, underliga dofter, objekt och leksaker som flyttats, och även nattliga besök av en liten flicka ut med deras säng på vinden. Jag har lämnat den här pipgrejen där uppe nu. Men jag såg ingenting. Jag såg kattens ögon i sängen. Först så han kom och tittade upp, du. Men jag kan sitta och vänta på den i trappen. Nej, men jag är så himla tarkad. Och det här är så här, ni bara sitta och fnissa, för det är ett sovrum. Ni går upp dit varenda... Alltså, kväll. Du behöver liksom inte ens spöka. Borde jag gå på en sån himla skvättad? Nej, jag kan inte. Skärp nu. Kom igen nu. Är du beredd? Nej, det är jag inte. Kom igen nu, I'm right behind you. Nej, sluta. Nej, alltså jag kan inte. Du kan. Nej, du kan. Det går först. Men filma upp bara. Nej. Titta på katten. Nej, det är det jag inte vill. Gå först. Titta här nu. Ser du katten? Ja. Du är så brave. Nej. Ja, men där, nu kan vi gå ner igen. Va? Nu kan vi gå ner igen. Varför det? Ja, men nu har jag sett här uppe. Vet du vad jag ska göra? Nej. Vet du vad jag gör? Nej. Ska jag lämna kameran? Där uppe en stund? Ja. Ja, visst. Okej, jag lämnar kameran här en stund. Va? Okej. Nu har jag en fantastisk uppsättning här. Jag låter kameran ligga på vinden i ungefär 30 minuter, men ingenting händer.
Men notera dock var jag knuffat leksaksbilen. Den har åkt förbi pelaren till vänster och står nästan framme vid sängen. Denna leksaksbil har specifikt varit ett av objekten som tydligen ska flyttas runt i deras hem. Okej, nu, alltså, vi låter den... Det lilla jag filmade där uppe nu, det var ingenting... Ingenting sitter där, så den får stå där uppe nu en stund. Den här fina lilla brand... Eller, nej, det var ingen brandbil, det är bara en lastbil. Ja, sopbilen var det. Det är sopbilen. Ja, för den har ju wobblat runt här nere. Utöver objekt som flyttat så har Thomas Anna nyligen hört ljud ifrån en skrattande flicka i huset. Ni har ganska konstaterat att det är någon form av liten kiddo här. Ni har hört någon som fnissar från köket. Ja, vad sitter det här? Ja, vad sitter det här som någon... Jag satt här när jag hörde första gången. Ja, men jag hörde det också när jag satt och kollade på någon ljud. Men jag reflekterade ju aldrig över... Det var inte förrän du sa det till mig att du hade hört. För då bara, vad fan, det har jag också hört. Och så ungarnas... Där uppe, gubben. Ja, det är ännu ett tillskott i spökfamiljen. En vålnad som upptäcktes av Thomas barn på vinden. Vi sa ju åt honom, de höll på att laja där uppe och det är ju självmord. Mer eller mindre att leka där uppe när det är fritt fall på 2,5 meter eller vad det är. Och vi sa åt dem flera gånger att sluta lek, någonting kommer hända. Ja, fortsatte så var ett jävla liv och så vi ignorerade ju bara dem och fortsatte ner. Så vart de bara knäpptysta. Och så kommer dottern ner för trappen och så ropar hon på... sin lillebror och säger att kom nu Alex, gubben sa, eller farbror sa att vi inte får leka här. Och så var det ingen med det. Vi två tittade på honom och bara nej, det var du sa till mig, hörde du vad hon sa? Men gick inte upp och tittade eller någonting, det var ingen gubbe där. Nej, det gjorde vi inte va? Nej. Jag tror bara nej, skit i det. Så det kanske bor en... Det är faktiskt, alltså ni, eller vad vill ni hellre ha? Vill ni hellre ha en liten flicka uppe i sovrummet eller en gubbe? Ja, jo. Ja. Om vi ser så, men jag vill ju helst inte skeda en gubbe. Nej, kanske inte. Jag tänkte att det låter bättre. Vid den här tidpunkten så satt vi mest bara och skojade och latchade och hade det trevligt. Det var ingen tens spänning eller något sånt där. Så vi bestämde att vi ska gå upp på övervåningen och göra en sån reenact med lite kul, bara så komedi. Ja, vi ber oss ju upp för att filma där. Och då upptäcker vi det här. Det vill jag. Vi måste reenacta det där uppe. Vi kör reenactions. Ja, precis. Nu ska jag bara se så att den här inte flyttar sig. För jag vet hur den stod. Nu ska vi se. Du skämtar! Ja, men sluta nu. Du skämtar! På riktigt, den har flyttat sig! Nej! Nu är du på riktigt, nej! Jag svär, nu ska vi kolla på det här. Jag svär, jag skämtar inte. Den har flyttat sig. Nej, vad fan! Den har flyttat sig! Den har åkt så! För att vara säker på att våra ögon inte spelar oss något spratt så dubbelkollar vi självklart klippet i kameran och mycket riktigt, leksaksbilen har flyttats närmare. Och bara för att ni tittare också ska få se lite hur det ser ut i råklippet så att det inte är någon som kommenterar åh, den får inte alls fram till sängen. Jag ska visa er här nu vars den åker. Här knuffar jag den. Den glider fram till sängen. Jag ska visa vars den är när den är ut med pelaren. Jag spolar tillbaka här. Det är suddigt visserligen, men här. Ja, min hand är just för då, men ungefär innan det här så är den vid pelaren till vänster om pelaren. Och sen ser ni att den fortsätter åka fram till sängen. Så den far förbi pelaren och nu helt plötsligt så när vi kommer upp så står den närmare. Den står liksom hitåt. Så yeah. Va? Vad säger? Eller? Ja, den är jättemycket närmare. Men är du säker på riktigt? Ja! Jag svär! Ja. Den var ju för fan nästan framme vid sängen. Ja. Jag vet! Det är barn här som vill leka, Thomas. Ja, det är klart som fan att det är. Jag svär, jag kom upp hit nu. Du måste gå upp och prata med henne. Nej, men, jag såg, men på riktigt. Du såg hur långt jag puttade den, eller hur? Vi tittade just på footage. Du ställer kameran här. Typ. Jag ställer den här. Ja, den var ju långt bort från den här. Och här uppe lutar det liksom ingenting heller. Nej. Det här golvet är ju nylagt typ. Så det är hyfsat trångt. Det där är ju ett movement. Varför tog du bort kameran för? Va? Men jag tror det är därför den flyttar på sig. Ja.
Om vi inte hade tagit bort den så kanske... Det var det som är hela poängen. Det var ju samma sak med Ghostbusters-bilen förra gången. Ja, vi gick upp och gick ner. Då hade den flyttat på sig. Oh, vad händer om vi tar upp den? Då får jag bygga om den, för de kommer förmodligen plocka isär den. Men det där var ju legit. Den hade flyttat på sig. Och den kan inte... För jag skjutsar bort den. Den är ju trög också i... Ja. Men det där är en sån här typisk grej som vi snackar om. Ni kanske inte hade tänkt på att den hade flyttat på sig nu. En sån här liten... Ja. Nej, men, precis, för det är så det är där nere när man typ går och snubblar på den fast man redan har flyttat på den. Ja. För visst fan var den längre närmare, den var närmare sängen. Ja. Jag skjutsade ju bort den. Tequila någon? Precis. Fortfarande omtumlade över vad som just hänt så får vi höra om en annan nylig händelse som skett på vinden. Ni hade... Någon hade ryckt i era täcke. Ja. Vi skeda. Jag låg ju med händerna nere, typ på hennes ben. Ja. och hon bara rycker till. Sluta dra i täcket, säger hon. Och jag kände ju själv faktiskt hur täcket drogs ner. Ja. Gjorde det. Ifrån att ha haft det, hon ska gärna sova under täcket. Fisa in den ordentligt. Men alltså det åkte ju lätt ner. Från axeln. Och ner till armbågen nästan. Alltså försökte nej, ni... Nej, jag bara drog upp det igen och skällde på Thomas. Jag försökte dra av det. Hur mycket blir du skylld på här? Allt. Vi gör så här, vi flyttar den så att den är verkligen borta vid sängen. Där då? Ja, är ni så. Nöjda? Nu är vi nöjda. Nu går vi ner härifrån. Det är nu som hela så här vardagsrummet ska vänts ut och in. Jag försöker såhär, memory, alla grejer som ligger överallt. Jag försöker memorera om någonting har flyttat sig. Den här har faktiskt inte pipit någonting heller. Nej. Och... Med tequila. För varje Anne vi tillkallar ett shot. One eternity later. Jag vill gå och kolla på... Nej. Vadå nej? Du vill inte att den ska flytta på sig? Jo. Jag ska kolla. Jag ska gå upp dit helt själv och se om det där. Kan någon stå och bara titta så att ni ser att jag inte går upp och flyttar på den ifall den flyttar på sig? Så att bara... Ifall att. Okej. Okay. Au. Sånt är det. Jag tror inte den har flyttat på sig. Nej, inte lika självklart som för alltså... Nej, kanske inte så mycket. Nej, inte om jag jämför med förra gången. Nej. För då var det ju... Då var det en helt annan grej. Men jag blir jävligt förbannad om de får för sig att bygga mitt Lego. Sabba. När jag jobbar eller någonting. Då eldar jag ner huset. Även fast det är K-märkt. Precis. Vi gör ett antagande att vad som än fick leksaksbilen att flytta på sig tidigare inte vill leka längre. Men en fråga som återkommer är vad som egentligen kan vara orsaken till alla aktiviteter i huset. Vi vet att en äldre kvinna dog i det nuvarande vardagsrummet. En kvinna som Thomas och Annika är säkra finns kvar i huset. Men what about the little girl som både syns och hörts? Är det här någonstans där en källare? Alltså bara rakt under? Hur visste du om det? Eller hur vet ni om det? Det var när de flyttade in under... Under den? Så är det en trappa. Okej. Okay. Som de har ju byggt igen den. Och vad jag har fått höra från de som bodde här tidigare. Då hade ju de tvättmaskinen där nere. Okej. Okay. Och det är som en krypgrund. Jag vet inte vad hon sa hur högt det var. Det var typ precis så att man kunde... Gå ner? Ja. Så det är ju ganska djupt egentligen här inunder. Ja. Är det? Så då hade ju de tvättmaskinerna, så de slank ner från en liten trappa här. Förmodligen brantare än vad trappen på våningen är. Det skulle vara intressant att veta om det är någonting där nere. Alltså kanske bara någonting kvarglömt eller något sånt där. Jag är ju så jävla sugen på att bara riva ut det här och slita upp golvet. Som det är folktronördar som jag och Sanna är, så förs våra tankar direkt mot att flickan som syns i huset kan vara en myling.
En myling är en gengångare av ett odöpt nyfött barn som mördats av sin mor och gömts, oftast under golvet i huset som de levde i. Och för att bli av med en myling så behöver man antingen ge den ett namn när den frågar, eller hitta det undangömda liket och begrava det i vigd jord på en kyrkogård. Kan det finnas ett lik under deras hus i källaren? Och efter det här så satt vi bara och hade det trevligt, satt och pratade. Ingen mer aktivitet hände. Aj, aj, aj. Ja, vi får hem helt enkelt. Det har ju gått 2 år nu, mycket har hänt. De har fått en bebis, grattis ler. Det skulle vara intressant att se om du går få till en del 3. Om det är någonting som ni tittare skulle vilja se så kommentera det nedan. Och glöm inte 31 oktober, då släpper vi våran kortfilm A Trophy 19.00, och ni kommer kunna se den samtidigt som oss. Det är YouTubes premiärfunktion, så att ni kommer kunna sitta och chatta samtidigt. Och vi kommer där i chattfältet så ni kan snacka med oss också. Så hoppas ni är taggade på det. Så ses vi på andra sidan. Bye.